Ja, hej och välkomna till Aktuellt. Med 9 dagar kvar så kallade alltså Socialdemokraterna idag till en pressträff där partiet varnade för Sverigedemokraterna och pekade ut partiet som ett hot mot landets säkerhet. Kort därefter så reagerade Sverigedemokraterna och anklagade Socialdemokraterna för diktaturfasoner. Och här i studion så finns nu försvarsminister Peter Hultqvist och från Socialdemokraterna då och Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Och alldeles strax så ska ni få höra dem, men först så här lät det tidigare idag. Det var fredag morgon och Socialdemokraterna kallade till sig pressen för att än en gång varna för Sverigedemokraterna. Vår uppfattning är att Sverigedemokraterna är ett parti som i säkerhets- och utrikespolitiska frågor visat upp opålitlighet. Det man syftar på är till exempel sånt som att partiets dåvarande försvarspolitiske talesperson Roger Ristoff delade en rysk propagandafilm om kriget i Ukraina. Eller att Åkesson inte velat välja mellan Putin och Biden. Ja, du, jag skulle inte vilja ha någon av dem som premiärminister eller statsminister i Sverige. Sverigedemokraterna var inte sena att protestera mot det de kallade diktaturfasoner och ser utspelet som ett sätt att skylla över Socialdemokraternas egna problem. Att man har misslyckats med samhällsproblemen, att brottsligheten ökar. Att man har misslyckats med att hålla hemlig information hemlig utan det har kommit främmande makt till del i transportstyrelseskandaler och annat. Statsvetaren Jonas Hinnfors tror att det kan ligga något i att Socialdemokraterna är pressade och nervösa. Men inte bara. Det ena är väl möjligen att Socialdemokraterna uppfattar att det är ett så att säga, säkerhetsproblem. Att de har gjort den tolkningen. Mot det kan man möjligen säga att det var ju inget nytt vad jag förstår som jag har sett presskonferenser. Det var ju liksom inga nya uppgifter och då kommer man ju över på den andra orsaken som väl handlar om att man förmodligen är ganska stressad. Det finns ju massa opinionsmätningar men det är ju ingen som visar tydligt att Andersson-partierna är på väg att lyfta ordentligt. Så att man är stressad helt enkelt av valrörelsen. Och här i studion så finns då bägge partierna välkomna hit. Tack, tack. Och Peter Hultqvist. En pressträff idag där ni helt valde att fokusera på ett annat parti. Varför gjorde ni det? Det är ren konsumentupplysning. Den här artikeln skrev min företrädare, eller en av mina företrädare, Mikael Odenberg. Syns den inte? Du får nog lyfta upp den lite om du vill ha den där. Skrev han redan 2018 med rubriken Odenberg, SD är en säkerhetsrisk. Allt det som står i den här artikeln, det är uppfattningar jag delar. Jag tycker att Odenberg var en klok försvarsminister. Jag tycker han har en bra stabilitet och bra analys. Det vi bygger vårt resonemang på, det är att man i EU-parlamentet 2018 inte kunde kritisera Rysslands annektering av Krim. Att man inte ställer upp på kritiken emot att ryssarna förföljer den här organisationen Memorial. Att man inte i olika sammanhang kunnat stödja Georgien och Moldavien i EU-parlamentet som är länder som är hotade av rysk aggression i förlängningen. Ja, men har en hel katalog. Ja, katalog. Och sen har vi såna exempel som Egor Putilov med många alias som har jobbat på ditt kansli. Vi har alltså en lång rad såna här exempel. Resor till Moskva, resor till Syrien som enskilda SD-ledamöter har gjort. In Jimmy Åkesson, det här är en hel katalog under en lång tid. Ett säkerhetshot, säger Peter Hultqvist. Jimmy Åkesson, du kallar det diktaturfasoner. Varför? Därför att det är så här man agerar i totalitära stater. Nu har vi en enpartiregering, en socialdemokratisk enpartiregering som väljer att utmåla oppositionen som illegitim, som antidemokratisk, en opposition som går främmande maktsärenden. Det är så man agerar i just totalitära stater. Hade det här hänt i Ungern, hade det hänt i Polen, då hade Peter Hultqvist stått här och kritiserat regeringarna i Ungern och i Polen. Och det hade också ni i media gjort. Men nu kör man på det här narrativet som är helt absurt. Jag står här inte för att debattera med den lögnare som Peter Hultqvist är. Man blandar högt och lågt i det här, allra mest lågt. Det finns inga Rysslandskopplingar hos oss. Tvärtom, vi är det mest Putin-Rysslandskritiska partiet av de svenska partierna i Europaparlamentet. Vi varnade långt före det att Peter Hultqvist och de andra 7 partierna i riksdagen ville bygga upp försvaret mot Ryssland. Så varnade vi för just den utveckling vi har sett nu. Vi har hög trovärdighet i de här frågorna. Peter Hultqvist har det inte. Peter Hultqvist. Den 14 andra år så la man ner sina röster i Europaparlamentet när det gällde ett stödpaket i Ukraina. Så färskt är det. Dessutom så var det nog så här, Åkesson, att
Jag hade redan under min första valperiod, så jag varit vald 2006 i riksdagen, debatter med dåvarande utrikesministern Carl Bildt och varnade just för utveckling av ett auktoritärt och numera totalitärt Ryssland. Jag har ingenting att bevisa i förhållande till dig. Så att du far här med felaktiga uppgifter. Det vi har i våran rapport här, det är sanningen om eran politik och hur ni har röstat i olika sammanhang. Hur ni på olika vis har alltså inte kunnat ställa upp på Ukraina, inte kunnat ställa upp på Moldavien, inte kunnat ställa upp på Georgien. Och sen, ja, det är så, det är sant. Det är bara att gå tillbaka och titta i protokollet. Men det är som sagt, det är ingen, finns ingen poäng med mig att debattera med en person som uppenbarligen ljuger och inte vill berätta sanningen, utan bara vill utmåla oppositionen som antidemokratisk och illegitim. Men vänta, Jimmy, på vilket sätt menar du att Peter Hultqvist ljuger? Det finns väldigt tydliga siffror på, till exempel att vi är det mest Putin-kritiska partiet av de svenska partierna i Europaparlamentet. Det är liksom fakta. Man gör ju naturligtvis det här inte för att man är orolig på riktigt för oss. Det finns ingenting som man inte redan har sagt i den här rapporten. Utan det är därför att människor skjuts på gatorna i Sverige idag. Barn skjuts i lekparker. Människor dör i vårdköer i Sverige idag. Äldre tvingas från hus och hem, tvingas flytta hem till sina barn för att de inte har råd att betala elräkningen för att ni har avskaffat kärnkraften och så vidare och så vidare. Det är det som är det som Socialdemokraterna vill skyla över. Det är därför man gör det här och jag tycker det är skamligt. Det här är totalitära personer. Peter Hultqvist, bara om du väntar lite. Den här rapporten som du har, det är ju inga nyheter här. Och om du skulle då svara kritiker som Jimmy Åkesson och andra som menar att den här tajmingen, den tyder på att det ni vill prata om, det är det här då istället för att prata om det som Jimmy också pratar om. Vad är svaret på det? Det här är ren konsumentupplysning. Det är bra att det här lyfts upp i valrörelsen. Sen, varför lade ni ner era röster den 14 februari om det här stödpaketet från EU-parlamentet? Det är en relevant fråga. Allt det här jag säger, det finns belagt i protokoll och ageranden. Så att det här du pratar om lögner, det är bara trams. Men själva grundfrågan här, Peter Hultqvist, fortfarande. Hur kommer det sig att ni kommer med det här nu 9 dagar? Det här måste lyftas upp till ytan också i valrörelsen. Sen är det så här. Det är inte diktaturfasoner att lägga upp saker och ting på bordet som de är. Det är att föra en politisk debatt och göra tydligt för väljarna hur det här ser ut. Och du får faktiskt finna dig i att även vi som parti kan tala om hur vi ser på olika sätt i ert agerande. Så att det här är ju bara ett dåligt försvar. Så jag tycker det är trams det här du säger. Jimmy Åkesson, varför skulle man då inte få, om man upplever det som Socialdemokraterna gör, komma med den här rapporten, hålla en pressträff och säga liksom, varför skulle det vara diktaturfasoner som Peter Hultqvist? Det är klart att man får lov att göra det, men om man agerar som försvarsminister inte minst och andra statsråd i regeringen agerar på det här sättet, man sitter i en enpartiregering, man utmålar oppositionen som illegitim och antidemokratisk, man hävdar att oppositionen går främmande maktsärenden. Det är direkt olämpligt om man inte har mer på fötterna. Hade ni haft på fötterna, då ska ni inte stå på en presskonferens och säga de här sakerna. Då ska du tar ditt ansvar och se till att anmäla oss till tillbörlig myndighet och se till så att vi avlägsnas om vi nu utgör ett riktigt säkerhetshot. Det gör vi naturligtvis inte. Det här är bara valpropaganda, det är skrämselpropaganda och det är rakt ovärdigt. Peter Hultqvist, nu är det så att det finns alltså mängder med punkter utav resor. Det är bara trams. Nej, det är inget trams. Jo, det är trams. Resor till Moskva, resor till Syrien. Nej, det är inte att lägga av. Sen är det varför man kan rösta i EU-parlamentet på ett sådant sätt så att man motverkar Georgien, Moldaviens intressen. Ni klarar inte av ens en gång att ställa upp ett stödpaket för Ukraina den 14. Jo, det andra. Gjorde vi ju. Nej, det gjorde ni inte. Ni la ner rösterna. Ja, sen är det så här. Nej, men jag måste få rätta dig på den här punkten. Varför kan du inte klara av heller att svara rakt på en sån här fråga som Biden eller Putin? Jag har hört allt det här svamlet du har hållit på för att strixa ur det här som någon sorts slingerbult. Men varför kan du inte klara ut en sån enkel fråga? Ja, varför kunde inte Stefan Löfven göra det när han fick exakt samma fråga? Fast då gällde det Trump eller Putin. Jo, därför att det finns ett större resonemang kring sakerna. Ja. Självklart väljer jag Biden och USA framför Putins Ryssland. Det är självklart, det har jag sagt hur många gånger som helst. Det har du också hört. Om du har läst en tidning eller tittat på ett tv-program så har du också hört det. Låtsas inte, spela inte dum här. Du spelar bara dum. Jag spelar inte dum. Jo, det gör du. För mig har det varit klart från första början att man väljer Biden. Sen kan man ju fråga sig, varför nominerar ledande personer i ditt parti Trump till Nobels fredspris? Det är också en intressant fråga. Vad har det med saken att göra? Det har med det att göra, eran allmänna svajighet. Det är ju det frågan om. Du klarar
klarar inte av att svara rakt på den frågan. Ni agerar på en massa konstiga sätt i EU-parlamentet. Apropå svajighet. Tiden rinner ifrån oss. Apropå svajighet. Alltså Peter Hultqvist som är försvarsminister vägrade in i det absolut sista att leda Sverige in i NATO. Nu tvingas han göra det därför att riksdagen tvingade honom till det. Snacka om svajighet, Peter Hultqvist. Du, det är så här. Vänta, Peter Hultqvist. Tiden rinner ifrån oss. Det är klarlagt vad du anser om Sverigedemokraterna. Vi vet också vad Jimmy Åkesson har svarat. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket också Jimmy Åkesson för att du kom hit. Peter Hultqvist. Tack så mycket. Då får man faktiskt lov att ändra. Vi lämnar den här debatten där, för nu ska det vara andra nyheter. Bensinpriset i Sverige sjönk idag och ligger nu på 18 kronor och 98 öre på bemannade stationer. Det här är det lägsta priset på bensin sedan i början av februari. Priset på en liter diesel är nu drygt 24 kronor per liter. Även matpriserna faller nu tillbaka, i alla fall på global nivå. Det här visar FN:s globala matprisindex för augusti. Det var femte månaden i rad som priserna föll. Det är bland annat priset på vegetabilisk olja, socker, mejeriprodukter och kött som har sjunkit. EU-länderna har ju minskat sitt beroende av rysk gas inför vintern, men fortfarande så driver de höga gaspriserna upp priset på el från andra energikällor. Det här beror på att eltillverkningen med den dyra gasen är den tillverkning som sätter priset på elmarknaden. Därför så öppnade EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen idag för att införa pristak på rysk gas i hela unionen för att därmed kunna dämpa priserna. Inzwischen liefert Norwegen mehr Gas nach Europa als Russland. Die USA liefern sehr viel Flüssiggas nach Europa. Aber das alles reicht nicht. Ich bin der festen Überzeugung, dass es jetzt Zeit ist für einen Preisdeckel auf russischem Pipeline-Gas nach Europa. Och under en presskonferens tidigare idag så sa statsministern och energiministern att de stödjer EU:s kommissionens linje och vill att gaspriserna ska separeras från den övriga elmarknaden för att på så sätt kunna sänka kostnaderna. Men det Putin gör nu, det är att bedriva ett energikrig mot Europa genom att minska de ryska gasleveranserna. Det påverkar elpriserna i hela Europa på ett sätt som överhuvudtaget inte fanns med i tanken när man skapade den europeiska elmarknaden. Och vi måste skydda svenska och europeiska hushåll och företag i den här krigsekonomin. Minst en halvering av nuvarande priserna vi ser i södra Sverige är det våra tjänstemän räknar med. Ekonomikommentator här på SVT. Välkommen hit. Tack. Ja, mycket debatt förstås om priset på el, priset på gas. Och frågan är då det här pristaket. Hur är det tänkt att det ska fungera? Ja, det är två olika saker egentligen. Dels är det ett förslag inom EU att man skulle införa ett pristak på gas från Ryssland. Man säger att det får max kosta så här mycket om Ryssland vill leverera. Och fine, annars, ja, de kan ju vägra att göra det och då blir det ännu mindre gas därifrån. Sen är det en andra sak som kanske är ännu viktigare som är på bordet som förslag, nämligen att separera då priset på gas från priset på andra energislag. För idag är det ju som så att det dyraste sätter priset för allt annat. Jag tänkte vi ska få en bild på det här, om man tittar här. Så att det är gas och kol där till vänster till exempel. Så har vi ett läge idag där gasen är skyhögt dyr. Men då kommer även vind, vatten, kärnkraft att kosta sådär mycket. Och då har vi det här energikrisen som vi har i Europa. Och då är förslaget att man skulle särskilja dem där så att priset på gas får kosta vad det kostar. Medan de andra är så pass mycket billigare. Och då får bli vårt elpris, någon slags snitt mellan det där, lägre. Det låter ju mycket behagligare. Finns det någon nackdel med att göra på det sättet? Ja, marknaden är uppbyggd på det här sättet, prismodellen är uppbyggd på det här sättet för normala omständigheter. Och då gynnar det de som gör vindkraft till exempel. Då får de lite mer vinst normalt sett än vad man annars hade fått, som de kan investera i och bygga ny vindkraft. Det är som en morot för dem att göra sådana investeringar. Men i det här läget så blir det ju rena rama övervinsterna för de här. Och då menar man på från EU:s håll då, det är planen på bordet, att man
tillfälligt i alla fall skulle göra den här radikala omstöpningen av prismodellen på den europeiska energimarknaden. Och det som man då funderar på förstås som vanlig kund är ju hur kommer det här att påverka mig? Vi hörde energiministern spekulera om det. Vad vet man om det? Ja, alltså det beror ju på väder och vind och hur mycket gas som stryps från Ryssland eller inte. Men uppskattningen där från regeringskansliet om en halvering för hushåll i södra Sverige, ja, det vet jag inte exakt hur de har räknat ut det. Men någonstans blir det ju... Någonstans där mitt emellan. Det blir lägre i alla fall. Tack så mycket, Alexander. Men på kort sikt så kan det bli fortsatta problem. För en stund sen så kom nämligen ryska Gazprom med beskedet att man kommer att hålla gasledningen i Östersjön Nord Stream 1 stängd ytterligare en tid. Enligt Gazprom så har man fortfarande inte reparerat en trasig turbin. Enligt tidigare besked så skulle turbinen ha tagits i bruk nu i helgen.